För 370 miljoner år sedan utvecklades fiskarnas fenor till händer och fötter och de blev anpassade för ett liv på land. Men vad var det som drev ryggradsdjuren till att lämna vattnet för 370 miljoner år sedan? Och varför återvände vissa reptiler till vattnet 150 miljoner år senare? Tre forskare från Uppsala universitet och en fälttekniker från Polarforskningssekretariatet åkte i somras till östra Grönland för att under 5 veckor försöka hitta fossil som kan hjälpa till att lösa den här gåtan. Under hela expeditionen bor forskarna i tält och vädret på Grönland varierar. Ibland bjuds det på fina dagar med sol och svaga vindar, men vädret kan snabbt skifta. Och förra året drog det in en snöstorm som blåste sönder kökstältet och täckte Celsius berg med snö. Med erfarenheter från förra årets storm så säkrades tälten i år med skifferblock för att ytterligare ge vindskydd. Och extra bågar och staglinor sattes i tälten för att göra dem stadigare. Vi har alltså en sån här storm på Celsiusberg igen. Vilket innebär ingen snö än så länge, men väldigt blåsigt. Vi har förlorat kökstältet i natt. Nu väntar vi ut den här vinden. Hoppas att den avtar snart. Östra Grönland är ett perfekt ställe för att hitta dessa typer av fossil. Men arbetet är inte alltid helt lätt och det sätter ofta benmusklerna på prov. På Grönland är omgivningarna väldigt varierande och forskarna måste ta sig runt branta bäckraviner och istunnlar som helt enkelt är för farliga för att ta sig igenom. Ibland måste forskarna klättra upp eller vandra upp för långa och branta sträckor upp för bergen för att hitta de här platserna där fossilen finns och sedan bära tillbaks många och tunga fossiler tillbaka till lägret. Om fossilfynden är för stora för att bäras tillbaka ger forskarna istället en avgjutning i gips eller i silikon. Och då kan avgjutningen istället tas hem till Sverige och forskarna kan göra analyser i labb.